En minut kvar. Välkommen till Malmö. Tack. Hur länge stod jag? 1,05. 1,05. Så krysset. En roll. Där vi. Han har fått den. En minut kvar. Kan du ta nu? Kasta den med Elin. En fall var för att testa att ta den. Det är 3 sekunder över. Det här är bra. Det är.